typ från små äckliga djur i vattnet som visar sig timmar såhär. År. Nej, men typ sådana här små fisk. Som inte låter kvack kvack och sen är det små bebisar. Ankbebis. Kvack kvack bebisar. Kvack kvack bebisar. Jag vet vad det är. Sådana som hoppar högst. Ja. Som är gröna. Med grodor. Ja, vad heter det? Men jag har ju sagt 10 gånger. Ja, ja. Och sen så... Och Astrid är bitter vad du vet. Jag var inte på mig längre. Jag älskar det här spelet, men jag är inte på mig. Nu är det slut. Ja, det är det. Nu tycker jag att det är klara med en. Ska vi gå in nu? Ska vi gå in nu? Bitterfitta.